Jag går och rekar lite om de är klara snart. Kör ut här. Ja, det är mycket vedbrand kvar. Det ska väl tillbaka, det ska väl användas. Grot heter det väl. Det jävla namn, det ligger där nere. Men det tar de ju från andra hållet det där. Så se. Jag kan bara gå och filosofera lite, vet du. Går du? Här är det väl klart. Vart ett snyggt litet gammalt träd där uppe. Tört, tört, tört. Ja, fin stubbe där. En liten sittpall och där har vi en fin stubbe med. Eller så vi kallar det för. Den här var bra för den här där. För där kom de inte mella här emellan. Jag har gått emot lite här. Jag var här och borrade lite och skulle knacka sen där lite på brusstenen här. För det är smalt här emellan annars. Det var någon kis som körde på här med bil. Körde så hela fronten, stackaren. Oj, det var tragiskt. Det är sånt som händer. Såg inte den där sten här. Det ser man ju inte alltid. Så bilen gick ju, vart ju dålig framfronta. Men nu så är det inga problem. För nu är det bredare. Men jag vet inte. Vägen har blivit bredare i alla fall. De klarar den här ståten, men det var bra det. Jag tänkte fan nu. Gurras kunsten lever farligt, vet du. Lever farligt. Han klarar sig. Jag kommer att hålla länge nu. Till nästa avverkning om 30 år, 40. Ja, det tar nog längre tid nu. För det här alltså. De här är 20 år. Den där stora tallen där, vet du. Det kunde de inte ta tydligen. En aspjävel där också. Två aspar. Det är timmer i den där tallen. Varför lämnar de den kvar för? Är det för att den ska skugga lite? Jag vet inte, undrar jag. Det där är så rak och fin tall. Det är så jäkla mycket. Det är timmer hela vägen. Om det är någonting att röta där nere som de har sett. Jag misstänker att det är röta i den. Mina kantarellceller måste jag fixa sen. Om de inte kommer att ta den det här. Men det tror jag inte de gör här inne. Det får ligga bara. Det gjorde de förra gången när de gallrade lite. Men då gick de med röjsågar och var det smalt där. Ja, de här granarna, men det är några har växt ganska bra. Sen är det några som... Det var 3-4, det var 20 år sedan va? Att plantera. Men de är grova de här. Det är så jävla cool. Oj vad öppet. Ja, här ska de ju köra. Här kör de ju. Här måste komma. Hälften är kvar här fram. Sen ska de ju upp på baksidan och ta också. Jag kan sätta upp lite konst här. Jag kan lugna mig. Gurdask mameluktant ska vi stå här. Och där sitter den, tog jag den spiken. Här sitter spiken. Där kan vi andra. Sen ska vi sitta en holke på toppen där uppe. Och titta där uppe, den där stora stubben. Den där jäken, den där asp. Det går att räkna årsringar på den här också. Sen, om man vill. Hur gammal den aspen. Det är svårare på aspar att räkna. Ja, det går om man har tränat öga. Kanske lättare på den där stubben. Ja, det är inte. Jag skiter inte. Men jag ska ta en stor tall. Men de är på den sidan, de största tallarna. De ligger där uppe. Och går och räkna årsringarna på dem. Men det är väl 80 år. 70, 80, 90 år.
tror jag, åldern på dem. Den här var i alla fall inte så gammal. Här kan vi sätta lite matjord och så sätter vi någonting som växer här. Vi har fantasi till det. Som ska stå flera år. Ja, man kan ju ha årsblommor i den där också. Så kan man göra ett motorsåg upp den där jäveln också. Ja, det är lite svårare för en stor sten. Den sticksågar man ju och sen kör man underifrån. Men stenjäveln ligger här. Ja, men det är brett. Ja, det. Ja. Planera lite. Man ska inte planera för mycket. Det är som Lars. Planera inte för mycket, Lars. Fan. Det kan bli som man inte. Det blir inte många knopen framöver, vet du, tillverkningsindustrin. Vet du. Men det här är riktigt intressant att gå och titta på. Där. Fy fasen, det är. Vilka år det är. Man kan se när de har växt lite mindre. Det ska jag ta reda på sen. Att göra någonting med. Där har vi en liten också. Här skriker de, det är grot. Jag ska värmeverken ha. Ja. Säger de. Nu ska vi sätta upp fisken, han klarar sig också. Det är konst. Den är inte tillverkad av gurr eller. Men det är vackert. Gungeligung. Sätta så där. Gungeligung. La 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 tra la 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 la. Här är månen också. Där är UCKO. Ja, det är inte fullmåne. Nymåne. Fullmåne. Gullegullan koko som en gök. Koko! Jag bjuder dig två rum. Här uppe var de. Hur fan att han kunde komma upp här, vet du. Med att hämta också. Med vagnen. Ja, det. Här ligger det ved också. Det är Ove, fan Ove, här för jag har mycket ved här. Ove, han blir intresserad, vet du. Det är bra. Nej, jag köper mig igen nu. Det är snart dags att beställa kanske. Fråga om det finns något. Fylla vedbån, inget fel. Det här ska vi hänga upp sen. Ja, det blir reva. Jag blir reva på benen där. Sätta på ett nytt tyg kanske. Silke. Ja, jag har gått om ved. Det går åt. Ja, kan jag köpa 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10, 5, 9 kubik. Jag börjar torka de här snygga holkarna. Ja, men nej, de fåglar skiter ju om de ser ut. Det är bara att de är torra och rena inuti. Så skiter ju fåglar i hur de ser ut. Det är ingen skönhetstävling. Det är ju det praktiska. De har tagit bort så mycket trän nu. Det är ingen skönhetstävling på den här heller. Men de duger. Det är ingen tävling. Den där holken ska. Det är en holk också nämligen. Jag vet inte om det är så bra med såna. För ungarna kommer ju inte upp i hörden sen när de ska fly. Så de ska bli. Det går att klittra på lite klister på insidan. Jag kan ställa så här på en stubbe. Där. Bara fast den. Det är gasmask på Scania. Den är inga under också. Men man kan limma någonting på insidan som de kommer upp. När de blir flygfärdiga, fåglar. Så är det. Hur har vi med temperaturen när solen har gått upp? Den har gått ner.
Ja, det blir kallt i natt. Ska hämta lite ved tror jag. Jag ska ta in lite ved. Jag vill gå. Nej, vi går ja. Fan, frysa. Dumt att frysa, man kan tända på en bra, tända en brasa. Och man har ved också. Men hölkarna där då kanske blir nog idag. De där uppe skulle man flytta ut också nu. Passa på att ta ut dem i skogen. Ja, de är mer nytta i skogen. Det är sant. Ska vi elda någonstans? Ska vi elda i köket då? Nej, vi ska elda i vardagsrummet. Det är bara björk, det är fint, det ger värme. Det är en fin doft också. Det luktar. Aromaterapi. Nu kan vi det här.